OS i stora kursrörelser på Rapport och en hel del konsumentrelaterat att spana in idag. Vi ska också blicka mot USA. Varmt välkomna till Börslunch. Tisdagen den 10 februari idag. Stockholmsbörsen är upp 0,4%. Vi vill rikta ett särskilt tack till dig som väljer EFN Börslunch framför sprinten i OS. Och så säger vi varmt välkomna till Jon Arnell och Carl Larsson från Nordea, ny gäst i studion. Rapportsäsongens samlade intryck så här långt? Ja, men jag tycker, tack så mycket till att börja med. Ja. Men jag tycker det har varit en väldigt intressant rapportsäsong. Vi ser som vanligt väldigt starka resultat i USA, åtminstone sett till vad vi har haft de senaste åren. Lite mer blandat i Europa, men överlag trygga besked från de stora techbolagen i USA, även om det såklart finns en del frågetecken. Vi ska snacka mer om USA, men det är en intressant reflektion. Min känsla är att rapportsäsongen har varit mer ner än upp på kursreaktionerna i Sverige i alla fall. Så kanske bättre i USA än här. Ja, jag håller med och jag tyckte vi såg det redan förra säsongen, rapportsäsongen också. Det vill säga att du måste överträffa rejält de här redan högt ställda förväntningarna. Så att man har redan köpt upp det här innan och så säljer man på det här efter. Och, ja, det är ett mönster som går igen helt enkelt. Jag tänker konstatera starka resultat i USA, men börsen har ju inte reagerat jättekraftigt. Vad beror det på? Ja, förväntansbilden är ju väldigt, väldigt hög som Jon var inne på. Så nu handlar det snarare om att leva upp till de här extrema förväntningarna. Värderingarna har ju kommit ner lite grann på Magnificent Seven och de här hyperscalers som man pratar om, men är ju fortfarande på en så pass hög nivå så att vi förväntar oss inga enorma kursreaktioner trots att de levererar extremt hög vinsttillväxt. Vi har fått lite enorma kursreaktioner här i Sverige i alla fall. Jag har en bild på dagens rapportrörelser. Jag har ett upprört läsarmail som har kommit in i versaler där det står: man ska inte äga aktier på rapportdagar. Mitt budskap är att man ska passa sig för det. När en aktie är ner närmare 30%, det här handlar alltså om Nelly, så brukar det vara en katastrofrapport och det är inte Nellys rapport. Vi namnger inte brevskrivaren men beklagar förstås den här motgången. Nelly har gått ganska starkt in där. Vi ska prata mer om konsumenten. Thule, utan att gå in på bolaget, men Thule är väl ett exempel på att om du kommer in okej och förväntningarna är lågställda så kan du i alla fall få en väldigt fin belöning på den här börsen. Ja, men absolut. Gått svagt under en längre tid, inte varit gillad av marknaden. Omvänt då från Nelly. Sen kanske den är otroligt uppkörd av privatinvesterare. Är väl min känsla i alla fall där då. Så extra stora kursrörelser på det då. Så storleken som vi har sett på rörelserna på Stockholmsbörsen den här rapportperioden, sticker de ut tycker du, Carl? Nej, inte mer än vanligt i alla fall. Kursrörelserna i Sverige påverkas ju till stor grad av det vi ser i USA och resten av Europa. Och nu har ju som vanligt vissa bolag som vi nämnde här alldeles nyss stuckit ut mer än vanligt. Och då får vi ju såklart bolagsrörelser, men annars tycker jag att sektorerna har rört sig ungefär som sina globala motparter. Tänkte vi ska läsa lite nyheter, men i flödet vi fick svensk detaljhandelsstatistik i morse, va? Hur var den? Den var ju inte så bra och vi har egentligen sett det då sista november-december att det varit lite hackigare återigen. Vi pratar om den här återhämtningen, en vändning i den svenska ekonomin och sen har den hackat egentligen under hela förra året och nu ser det ut som den bromsar upp lite än en gång då, så konsumenten är lite försiktigare. Inledningen på året var ju rätt stökig rent geopolitiskt och jag tror faktiskt att det fick ganska stor effekt. Med undantag för Gucci-konsumenten, eller hur? Jajamän. Vi har franska Kering som rapportrusar tvåsiffrigt på Parisbörsen trots då att största varumärket Gucci hade en försäljningsingång på 10%, men mindre dåligt än väntat. Sen har vi också Alphabet som inleder en global obligationsoffensiv och som för första gången säljer obligationer i brittiska pund och schweizerfranc för att finansiera då de här jätteinvesteringarna och också en obligation då med 100-årig löptid. 100-årig löptid, det känns som något bara Österrike vi kan göra. Ja, men exakt. Det här blir ju på så sätt lite unikt att vi ser ökad emittering från techbolagen och det blir en intressant och alternativ måttstock på den här kreditrisken eller den mer finansiella risken som man har pratat om sett till de här stora investeringarna som AI-bolagen gör. Och aktiekurserna rör sig baserat på flera faktorer, bolagsspecifika, makroekonomiska och så vidare. Men kreditspreadarna för bolagen i sig blir mer ett isolerat sätt att se vad tycker marknaden och investerarna om
de här investeringarna som man gör. Mycket sport i dagens program. Jag noterar att Stockholm Open ska börja heta Stockholm Open igen efter några år med franska BNP Paribas som huvudsponsor, så tar man istället kryptobolaget Bybit som finansiär. Tecken i tiden, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det här. Ja, nej, jag vet faktiskt inte heller. Det är svårt att säga om kryptobolagen kommer finnas kvar om några år, men ja. Bra att de sponsrar idrott. Precis, så vi konstaterade då att Staples Center till Los Angeles hade bytt namn till, vad sa du Carl? Ja, Crypto.com Arena. Crypto.com Arena. Ja. Och så har vi fått en tung rapport från Astra som vi kan nämna. Va? Ja, och vi har med oss ett klipp från Börsfrukost där Amelie Bien, förvaltare på Redman & Partners, pratade lite om den här starka rapporten och att Astra kan nå sina mål tidigare än väntat. Jag tycker att idag så finns det absolut en möjlighet att det kan bli så. Man var lite skeptisk när ledningen först annonserade ut det här. Om man tittar på varför jag tror det, så är det ju framförallt för ett antal produkter som nu verkar bli riktigt stora marknader. Det är inom bröstcancer, inom genetiska hjärtsjukdomar och högt blodtryck framförallt. Där alla de här 3 områdena kommer, vad det verkar, bli kanske $5 miljarder produkter. Så att det är den här bredden som gör att Astra är väldigt attraktiva. Passar bra med högt blodtryck, apropå Nellys kraftiga nedgång, många aktieägare där som kämpar. Vi har ett par bilder jag tänkte vi ska titta på. Den första kommer från Nelly. Vi ska inte prata om rapporten specifikt, men det här är ett klipp ur vd-ordet vi tyckte var intressant. Det handlar om en priskänsligare kund som väljer prisvärda alternativ, vilket bidrar till ett lägre snittordervärde. Nästa bild i vår svit kommer från nyss nämnda Thule. Stark rapport, men även där, det här är Ålandsbankens summering, så pratar man om en avvaktande konsument och avvaktande återförsäljare. Sist i vår triptyk kommer ITAB, butiksförbättraren och inredaren, en av dagens förlorare, pratar också om osäkerhet för konsument och detaljhandel. Reflektion? Ja, jag tror mycket handlar om förväntansbilden. Nedtryckt förväntansbild då på Thule, medan en väldigt uppskruvad sådan för Nelly. ITAB har jag faktiskt inte någon Nej, förlåt. Jag menar med att de bäsiga konsumentspaningarna återkommer. Ja, men absolut. Nej, men de håller jag med om. Men jag menar med de här stora kursrörelserna. Ja, de är också. Handlar mer om det snarare. Nelly-rapporten tittar jag bara snabbt på. Den såg väl helt okej ut, men jag tror förväntansbilden var någon helt annanstans. Men som sagt, tillbaka till konsumenten som är försiktig. Det är väldigt tydligt att vi inte är riktigt beredda än så länge att gå fullt ut in i den här återhämtningen i ekonomin. Jag tänker att vi får också komma på med Nelly att de har liksom stigit 140% tror jag, på ett år, så att, apropå förväntansbilden. Men jag tänkte lite också på de rapporter vi har sett med konsumenten, just Volvo Cars till exempel. Andra spaningar liksom kopplat till de konsumentrelaterade rapporter vi har. Ja, med känslan med Volvo Cars, i alla fall om vi försöker dra liksom en större vy på det hela, är just att konsumenten är försiktig. De gillar kanske annat än Volvo också då. Men att man är försiktig. Man är inte beredd att köpa de där konsumtionsvarorna än, eller kapitalvarorna än så länge. Utan vi avvaktar med det. Vi betalar hellre av på bolånet, sparar mer. Så att vi kan nog räkna med en fortsatt hackig återhämtning. Vilket då för oss in på att vi kanske får den där ytterligare räntesänkningen. Vi behöver nog kanske den. Jag skulle nog säga, om jag får hoppa in där, att vi är ju någonstans där vi håller på att lämna den här perioden med högre räntor, inflationen som fortfarande gör avtryck i vissa delar av ekonomin, och många är nog fortsatt relativt försiktiga. Och tittar vi på bostadsmarknaden så är det också där vi ser inte den här volymökningen riktigt än, även om man kan tycka att den ligger i korten nu när vi ser ökad utlåning och Min observation där är att dels är ju bolåneräntan fortfarande mycket högre än där vi började på 0. Och dels finns det en stor backlog av osålt material. Man har väl hållit igen och övervintrat, så det kanske tar ett tag innan det kommer tillbaka. Ja, men precis. Och just bostadsmarknaden går ju väldigt hand i hand med just hur många hushåll ser på sin privatekonomi, också när man väljer att konsumera framåt. Och vi ser den, om man skiftar till USA så ser vi samma sak där. Bostadsmarknaden står ganska mycket still där för att den långa räntan är väldigt hög, så att man vill inte skifta boende heller, vilket påverkar då stor del av ekonomin också. Konsumtionen. Din amerikanska konsumentspaning, är det annorlunda där förutom på bostadsmarknaden? Ja, jag tycker i USA så ser man ju väldigt tydligt att konsumenterna är just värdesökande i sin konsumtion, och det har ju satt press på de börsnoterade bolagen. Vi ser ju liknande tendenser här i Sverige och Norden också. Men i USA så ser man ändå
i det stora hela en konsumtion som har varit högre och mer robust överlag, som på så sätt har hållit BNP-tillväxten igång och konjunkturen på ett helt annat plan än vad vi har haft i Sverige de senaste åren. Jon fick snacka svensk konsumentstatistik och det kommer en amerikansk detaljhandel i eftermiddag. Några tankar om den? Ja, jag tror man får... tittar vi på Q3 så såg vi en tillväxt där som var ungefär 3% på årsbasis på konsumtionen. Det är väldigt starkt. Nu ska vi få decembersiffran på retail sales och därefter har vi ju en bättre bild av Q4. Så jag tror förväntansbilden är hög, men även en läsning som visar en tillväxt på 2-3% kommer vara tillräckligt för att på något sätt hålla bilden av en stabil ekonomisk tillväxt där även framåt. Vi pratar... Ja, men jag tänkte som vi pratade lite USA, hög värdering, hög förväntansbild, men du Jon har pratat en del om att det sker mer liksom under ytan än på marknaden. Vad tänker du där? Vi pratade egentligen om det här redan förra året en hel del. Det vill säga att Trump kom in, mer tryck på den amerikanska ekonomin. Han vill satsa, därför borde man köpa de mindre bolagen. Det var ju tokfel då i början av förra året, vilket vi gjorde. Men vi fick vår revansch då efter sommaren egentligen förra året. För då började man blicka framåt. Man började också då tycka att förväntningarna var för högt ställda på techbolagen, för höga värderingar. Började leta mer value-orienterat. Flytta in i de mindre bolagen och någonstans får det vara ett tecken på att man tror på den amerikanska ekonomin. Man tror på att det kommer komma stimulanser, man tror på ytterligare räntesänkningar och att då hushållen ska ta fart och de mindre bolagen som är generellt sett är mer skuldsatta och mer beroende av vad som händer in i USA. Då. Vill du flika in något där? Ja, jag tror vi ska inte underskatta medvindarna som kommer nu 2026. One Big Beautiful Bill Act slår ju igenom nu med skattesänkningar både liksom på i grundavdragen, men framför allt då på att man tar bort skatt på dricks och övertidstimmar och sådär. Och det kommer få effekt när vi tittar på 2026. Vi kan prata lite mer om lite makroekonomiska byggklossar i USA, men ni är båda allokerare. Innebär det att du är lite överviktad amerikanska aktier generellt, eller hur ser du på den marknaden? Vi har en neutral vy på amerikanska aktiemarknaden rent taktiskt, men det är ju fortfarande överlägset störst del av portföljen, ungefär 50% brukar vi säga. Så att det är viktigt att ha en positiv bild så sett i grunden. Vi har varit underviktade ganska ordentligt under en längre tid och framförallt så har vi skiftat från de stora till de mindre, vilket vi gjorde under förra året. Då. Och nu har vi fått den revanschen här i början på året. De är upp ganska ordentligt och de mindre bolagen tror de kanske springer iväg lite för fort här. Jag tror att vi kommer få stimulanser och Trump kommer försöka trycka på. Men jag tror också att han kommer göra det på grund av att han inser att så småningom här till hösten och han förlorar valet så kommer han inte kunna göra lika mycket. Så därför vill han passa på att göra så mycket som möjligt nu. Då. Allokeringsmässigt då, vi pratar om konsumenten. Väljer du att undervikta konsumtionsaktier i USA också? Eller har du någon liksom sektorpreferens? Ja, men jag skulle säga att när vi är i en period av robust tillväxt i USA och ganska hög vinsttillväxt, om vi tittar på börsen som helhet, så blir ju sällanköp eller consumer staples, dagligvaror, en sån sektor som man tenderar att vikta ner, och vi har gjort det valet nu. I det här fallet på bekostnad, eller i andra änden då valt att övervikta finans och hälsovård. Som vi tror då har lite mer medvind inför det här börsåret. Jag kommer börja med finans. Varför övervikt där? Vad känns intressant? Ja, men det bygger ju dels på den här starka konjunkturbilden som vi har pratat om med konsumtionen i grund och botten. Men också nu när vi börjar liksom se en platå i räntenettot och där man kan börja öka marginalerna istället för att minska marginalerna igen. Det här gäller då på global basis. Men också i Sverige ska tilläggas. Men också nu att lånevolymerna kan börja öka igen, men också såklart avgifter man tar i kapitalmarknaden och den typen av verksamhet också. Så att, en stabil konjunktur är överlag positivt för finanssektorn. Och en stabil centralbank är inte dumt det heller. Vi har fått Kevin Warsh som ändå får anses vara hyggligt städad. Några tankar om effekten av det valet på marknaden? Ja, hoppet är väl att han då
ska följa vad Trump säger och sänka räntorna, men tittar vi historiskt vad han har gjort så har han varit mer hökaktig kring inflationen. Och inflation är fortfarande ett amerikanskt problem. Så att det blir väldigt intressant att se hur han agerar, givet att han också då har väldigt nära familjeband till Trump-familjen. Ja, nej, jag vet inte om jag har så mycket att flika in, men han känns som ett stabilt val. Han har erfarenheten och kommer nog inte gå helt crazy, vilket kan lugna oss som investerare. Jobbsiffran då? Vi skulle ha fått amerikanska jobbsiffran i förra veckan. Nu får vi den imorgon istället. Jag vet inte om man ska bli lika upphetsad över den som förut. Vi har haft lite sämre dataskörd på sista tiden. Ja, men jag tycker den är lika viktig som alltid. Det gäller ju på något sätt att vi fortsätter ha en bild av åtminstone det här narrativet med no hiring, no firing, att den fortsätter växa i sitt jämviktsläge. Så att nedsideriskerna kanske är större än uppsideriskerna på så sätt, men jag tycker inte arbetsmarknaden är något större problem när vi ska blicka framåt för börsen. Ja, vi har pratat om en mjuk arbetsmarknad under ganska lång tid. Jag tror att den fortsätter kommer att vara mjuk. Sen är det frågan då hur mycket AI spelar in här. Jag tror att de här AI-effektiviseringarna ligger lite längre fram i tiden innan man påverkar arbetsmarknaden fullt ut. Och en svag arbetsmarknad drabbar framför allt de bredare hushållslagren. De som alltså har det redan tufft där ute, som inte konsumerar. Amerikansk ekonomi är ju väldigt tudelad, liksom en liten del som styr konsumtionen. Precis som det har varit på börsen egentligen, de få bolag som har stått för hela uppgången då. Och vi behöver den där breddningen i ekonomin. Nu får vi det på aktiemarknaden med de mindre bolagen, men vi har inte kanske fått i ekonomin än så länge då. Så att, det är väl det vi behöver se. Jag reagerade på en intervju som Hassett gjorde med CNBC där han säger att vi ska räkna med lite svagare jobbsiffror, men det ska inte heller orsaka någon panik. Någon reflektion över det? Vi får ju verkligen hoppas att han inte liksom försöker nu läcka någon budskap. Men ja, om så är fallet så kan vi kanske se att det här mildrar reaktionen. Så kan man definitivt säga. Vi snackar lite Sell America avslutningsvis. Kommit en del rapporter om att Kina har rekommenderat institutionella kapitalförvaltare att inte köra så mycket amerikanska statspapper, även om det kan påverka. Nej, vi har inte sett så mycket just av den specifika, men däremot så ser vi ju fondflödena går ju från USA till Europa och tillväxtmarknaderna framför allt då. Men Europa och Sverige bör gynnas av det här då. Vi tror att den amerikanska dollarn kommer fortsatt handla ganska svagt. Sen tror jag inte det finns överdrivet mycket nedsida kvar i den. Så att därför ska man inte lämna den amerikanska marknaden fullt ut heller. Men fondflödena kan ju hålla på ett tag och vi såg det här redan förra året också när man flyttade till Europa. Sen avtog det, så frågan är ju vad som händer här framåt om vi får en stabilisering inför mellanårsvalet. Dollarn kanske stärks igen, ja då ska flödena tillbaka helt plötsligt. Om jag går tillbaka lite till aktiespåret då. Neutral på USA. Hur ställer ni er till Europa? Vi gillar ju europeiska aktier. Vi ser den här återhämtningen som många pratar om som ett centralt tema nu för 2026 och när vi blickar in i 2027 för den delen. Vi har ju valt att liksom öka andelen europeiska aktier och minska andelen japanska aktier. I efterhand var kanske inte det smartaste beslutet, men europeiska aktier har ju fortfarande haft väldigt goda senaste 6 månader, om vi säger så. Ja, vi har varit ganska skeptiska till Europa under längre tid som följd av att Tyskland är så otroligt svagt. Och vi behöver fortfarande Tyskland att det ska komma igen. Däremot så tycker vi att det börjar bli intressant med Europa nu och börjar köpa in oss i lite mindre bolag framför allt då. Återigen på det här återhämtningen i ekonomin, det spåret. Så att mer intressant framåt tycker jag. Ja. Ja, jag tycker också det just att det är mycket positivt som ligger i korten och man har ju haft det narrativet i 1,5-2 år nästan, just att det kommer bli bättre i USA. Nu blev det inte, eller i Europa, förlåt. Nu blev det inte så 2025 mycket på grund av tullarna. Men vi ser ändå många medvetna som borde ge genomslag så småningom. Vi har pratat om räntesänkningarna och den medvinden som tar tid med alla mekanismer. Men ja, också ökade flöden som vi pratade om alldeles nyss. Men jag är lite skeptisk då mot USA, lite skeptisk mot Europa. Var känner du minst skepsis just nu för den globala aktien? Ja, men nu känner vi oss tjatiga då, som det är så många som talar om det. Men den svenska återhämtningen
tror jag på. Jag tror att den kommer ta lite, hacka sig framåt. Men det ser ändå värderingsmässigt mer intressant ut. De mindre bolagen kommer så småningom ta fart. Det tar lite längre tid än vad vi tror. Vi behöver se att fastighetssektorn återhämtar sig, att folk vill köpa fastigheter, för då kommer också småbolagen som följd av det. Så att vi ligger en kraftig övervikt i den svenska marknaden. Vi börjar köpa in oss i Europa, de medelstora, mindre bolagen som vi tycker är intressanta. Undervikten i USA står kvar, men jag tror någonstans ska man börja titta på den där också, kanske småningom till hösten börja köpa USA igen när dollarn stabiliseras. Just det, så fastighet före småbolag Ja, i den tvåstegsraketen. Nu har vi inte hunnit snacka ädelmetaller i dagens sändning, men jag har guldvittring ikväll klockan 18. Är det final i curlingen. Håller tummarna och känner en extrem upphetsning. Men redan 12.30 får vi guldmedaljschans på något som heter slopestyle. Vad är det? Ja, men då ska Jesper Tjäder navigera en slopestylebana med både rails och stora hopp, och förhoppningsvis så kan det bli ett guld redan då, och även då för Jonna Sundling som kommer köra sprinten här snart. Rails, stora hopp och sprint. Det låter som en Härligt att vi fick vara sportjournalister ett tag. Ja, men börsen är ändå roligast. Svänger med. Ja. Häng med, titta på sport om du vill, men glöm inte Börslunch igen imorgon 11.45 precis som vanligt. Då ses vi då. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.